Den nionde säsongen, alltså 2014, var en av bönderna som sökte kärleken köttbonden Peter Karlsson från Tanumshede, Bohuslän. Under våren hade Helene Johansson bestämt sig för att skriva ett brev till den charmiga och skojfriska mannen. De fattade direkt tycke för varandra när de sågs första gången och hon blev sedan utvald, som en av fyra kvinnor, att åka hem till honom och bo på hans gård i några dagar. Till skillnad från de andra kvinnorna flyttade Helene aldrig ut. Många tror att kärlekssagorna pågår över en hel sommar, men i verkligheten filmas allting på 2 veckor. Så att Helene skulle stanna kvar hos Peter direkt var egentligen ingen självklarhet i och med att de nyss hade lärt känna varandra, och för att hon hade ett liv i huvudstaden, lite drygt 50 mil från Peters gård. Jag var bara hemma i Stockholm ett par gånger för att hämta lite mer kläder och saker, men jag kom snabbt tillbaka eftersom jag längtade så mycket efter Peter. Och sedan dess har vi bott tillsammans, säger Helene till Bohuslänningen. Redan året efter att de fann kärleken i TV valde Peter och Helene att gifta sig, därför har hon nu övergett sitt tidigare efternamn Johansson för att ta hans namn Karlsson. Men det var nära att det inte blev något bröllop överhuvudtaget. Allt i planeringen hade flutit på så bra hela vägen, från kyrka och präst till mat, gäster och lokal. Men så drygt 2 veckor innan bröllopet blev vi båda jättesjuka. Hög feber och allmänt risiga. Och det gav sig liksom inte. Bara ett par dagar innan det var dags började vi må bättre, men vi var inte helt friska under vigseln. Dock slapp vi i alla fall att sitta på stolar med feber. Övrigt att minnas från den dagen var att vi var så nervösa att vi höll på att spricka, berättar Helene för tidningen. Lyckligtvis blev det giftermål ändå för bonde söker fru, paret. Nu har de varit gifta i drygt 8 år och tillsammans i 9. Hon har lämnat sitt konsultjobb för att istället arbeta med ekonomi och löner på 2 gymnasieskolor i närheten. Peter driver fortfarande sin släktgård Hallind och försörjer sig på skogsnäring och att föda upp nötkreatur. De berättar för Bohuslänningen att de har likadan humor och till stor del gemensamma intressen, bland annat släktforskning. Men de kan ändå inte sätta fingret på varför de fortfarande håller ihop efter alla år. Det har vi inte kommit underfund med än. Nej, skämt åsido. Det har varit enkelt, det är enkelt. Vi har inte behövt jobba på vår relation, allt kommer naturligt. Vi har kuggat i varandra sedan dag ett och jag gillar att Peter är så lugn och hjälpsam. Och så är han morgonpigg, och det är inte jag, haha, säger Helene. Eftersom det var ett par år sedan Peter och Helene träffades och sedermera även gifte sig har bonde söker fru, programledaren Linda Lindorff hunnit göra ett par återbesök på gården, för att se hur det går för de äkta makarna. Helene säger att hon har tröttnat lite på att leva med tv-kamerorna så tätt inpå, men Peter tar det hela med ro och tycker att det är roligt att få kliva in i rampljuset igen. De båda känner att det är trevligt att ändå kunna ge någonting tillbaka till det tv-program som en gång i tiden förenade dem.